Hej Tommy, välkommen till Länsmedia.se. Länsmedia.se skapades för att vi tycker att mediebolag är helt onödiga. Det här är en gratistjänst. Allting som vi gör här är gratis. Varför ska du betala för att bestrida en faktura? Det kostar inga pengar. All information finns hos oss, det finns hos Svensk Handel. Och telefonförsäljare, de kommer alltid att ringa. Så länge det finns en marknad så kommer telefonförsäljare alltid att ringa. Spärrtjänster och sånt funkar inte. Telefonförsäljaren kommer alltid nå fram till dig ändå.